Tjena Marco, jag får säga välkommen ska ni inte ha varit på det här video här på kanalen. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt som val. Och det är att vi ska titta på Linköping HC som spelas i Catena Arena. Där står vi som motstånd som sagt. Om ni gillar videon, glöm att tumma upp det, kommentera, prenumerera och på notisaken för att inte missa något. Nu kör vi hårt mot 3 poäng. Får jag hoppas att de andra matcherna också blir bra för våran del. Rövjökarna och Brynäs spelar inte idag, som ni vet. Vi ses i Catena Arena, vi ses där, ha det fett och hejdå så länge. Oh!
spela Marco Castro. Pass.
Vi möter nummer 12 i 71. Vi är på